Oj, vad det är tuppar och hönor här. Det ser man. Här i Borrud. Ska vi se vart ska de, tro? Vi följer efter lite på avstånd här. Vad det är tuppar och hönor här. Kul. Här är de. Oj, vad ståtliga de var. Är det fåglar här? Är det fåglar här i Borrud? Eller tuppar? Nej! Oj, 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 vad hände? Vad gör de? Vad hände? Ja, jag vet inget om tuppar. De flög visst iväg. Ja, det ser man. Då fick man lära sig att tuppar kan flyga några meter. Det var kul att det fanns sådana. Ha det bra och hej då.